Nya bilderna på Leif GW Persson i TV4 efter oron. Här syns utseendeförändringen. Han är landets mest välkända kriminolog, vinmakare, författare och TV-profil. Ja, vi pratar givetvis om den folkkära Leif GW Persson. Han syns regelbundet i Nyhetsmorgon där hans analyser av aktuella krimfall roar många tittare hemma i TV-soffan. Men på sistone har han också gett upphov till en hel del oro. Krisen på TV4, Nyhetsmorgon-profilen fick gå. Det är för att Leif GW Persson lyst med sin frånvaro i rutan ett längre tag. Många tittare saknade honom i Nyhetsmorgon och undrade vart den populära 78-åringen befann sig. Oron kom inte helt utan anledning. På senare tid har flera program och profiler försvunnit från kanalen, som en del av TV4:s nya sparpaket. Ja, bara i Nyhetsmorgon fick tre profiler gå. Det verkar lite stökigt där just nu, och de har ett sparpaket och drar ner på lite allt möjligt, och därmed även min medverkan. Det känns ju såklart jättetrist, sa Shirin till Aftonbladet då. Leif GW Perssons utseendeförändring syns i Nyhetsmorgon. Så var däremot inte fallet, utan Leif var bara på semester och alla oroliga själar kunde pusta ut. Om man frågar Leif själv, finns det inte heller någon risk att han i närtid kommer lämna kanalen? Jag får för mig att de tänker behålla mig tills jag blir helt jävla obegriplig. Då åker jag ut naturligtvis, och det på goda grunder, har han sagt till Svensk Dam. Under onsdagen var Leif GW tillbaka i rutan från semestern, med en ny look. Ja, Leif var nyfriserad och mer utvilad än någonsin, när han återigen lotsade tittarna genom det senaste i krimvärlden. Så skönt att se honom tillbaka.